Spooky. Steve! Kan man inte byta? Surprise, motherfuckers! Alltså, det är jag som blir pallad av spelet snart, alltså. Oh, vänta, jag har någonting. Jag också. Det här slår sig inte bra. Vart är det? Vad lågt, Bette! Fuck! Jag är fast, nej, nine! Oh shit! Nej, det förstår jag. Ja, vad är det? Oh, nej då! Fuck you! Åh, jag fick en spear gun och allt dog inte. Oh! Han är great fight den här gången. Kom tillbaka, Ria! Hjälp mig! Nej, onödigt. Det måste vara kul att se en haj komma flygande rakt mot dig. Men hur jävla kul tror ni det är? Det är skitkul tycker jag. Du skriker som en liten bitch. Det har inte. Nej, men vad på mig? Alltså, jag bara, här är någonting. Alla är bakom mig, jag är typ längst fram. Du är roligare att ta mig. Men inte igen! Men jag tar HP! Så tråkig du är, Emil! Du är den som är sämst. Vad är det? Jag är sämst! Jag kan inte attackera! Hej, hej. Jag är bait. Ligge! Dum idé. Jag får bait, Ligge. Du skulle hjälpa mig där. Ja, sen kommer Steam kommer nu så vinner vi. Där såg jag Emil. Där ser Emil. Alltså, det är svårt att träffa folk. Ja, det är skitsvårt. Jag dödar han! Ja men Danne! Vänta! Men vi vann ju! Ja men vad fan! Jag pallar inte! Du är kass! Det är bara du som är kass! Ja, det är så.